Jag ska skjuta dig. Varför har du en skjuta? Jag tänkte tala om medvetenheten om odödligheten, så att säga. Att vi som kristna vet att döden är inget att vara rädd för eller oroa sig över. För att vi har evigt liv i Jesus. Och det är en erfarenhet som inte delas av alla. Jag vet många som har sagt att vi kan inte veta vad som händer efter döden på grund av att ingen har varit död och sen kommit tillbaka och berättat hur det var. Men det stämmer ju inte. För det är ju många som har varit döda och kommit tillbaka och kan berätta hur det var. Och den främsta av dem är Jesus. Och Jesus talar till oss än idag. Han kommunicerar sitt budskap till oss som sen bekräftas av tecken under. Min favoritbok, förutom Bibeln, det jag sagt förut, heter Surprised by the Voice of God av Jack Deere. Och här beskriver Jack om dels sina erfarenheter och också sina bibelstudier kring profetians gåva. När Gud talar. Han beskriver hur han är god vän med Paul Kane, som vi alla känner till. Och hur Paul Kane delar profetiska ord, bland annat till Jack själv. Så han skriver här på sidan 176 om hur de hade en konferens i Kansas City. Och så vänder sig Paul till Jack och säger: jag hade en syn nu i eftermiddags. Jag såg din mor. Och hon heter Wanda Jean. Hon stod på en klippa och hon letade efter sin saknade juvel. Det måste betyda, sa Paul, att din far hette Jewel Clifford. Juvel och klippa. Och sen såg jag din far och jag såg att hon var i himlen. Hon stod ansikte mot ansikte med Herren Jesus. Herren visar mig att kort innan din far dog, så likt Abraham så trodde han på Herren. Och Herren räknade det till honom som rättfärdighet. Och Jack, han var helt tagen, helt mållös. Han skriver här att ingen kunde veta hans mors riktiga namn. För hon avskydde namnet Wanda, så hon själv och alla andra kallade henne för Jean bara. Han skriver att det här var en av våra bäst bevarade familjehemligheter, mammas riktiga namn. Alla sa Jean. Och hans pappa kallade ingen för Jewel Clifford heller, utan alla kallade honom för Jack, precis som sonen sin. Och Jack då, den yngre, som han skriver i boken, han säger det att jag hade inte berättat för Paul att mina föräldrar hette Jean och Jack. Än mindre att de hette Wanda Jean och Jewel Clifford. Det här var något som man inte kunde veta. Och därmed så visste jag att det enda sättet som man kunde få reda på det här var genom Herrens övernaturliga uppenbarelse. Och det gjorde ju att budskapet som Paul hade med den här synen fick en så stark bekräftelse hos Jack. För Jacks pappa, Jewel Clifford, tog sitt liv när hans son bara var 12 år gammal. Och sen tog det 5 år innan Jack den yngre blev kristen. Och sen dess har han alltid undrat om hans far var i himlen eller om han var i helvetet, för han visste inte. Han visste att de inte var en familj som gick i kyrkan, liksom, ganska sekulär. Men ändå så hade hans far en bibel som han hade läst i då och då. Men han kunde inte läsa hans tankar, han visste inte. Men nu fick han då långt senare svar på detta genom den här profetian. Och då kunde han veta att hans far var i himlen och att himlen finns, att det är det han har att vänta om han håller sig till Herren Jesus.
Jag tänker vi kan slå upp andra Korinthierbrevet 5. Andra Korinthierbrevet 5. Och så tar jag och läser styckvis, sen brukar jag göra ibland. Vers 1. Vi vet att om vårt jordiska tält rivs ner, så har vi en byggnad från Gud. En boning som inte är gjord med händer. En evig boning i himlen. Vi vet. Det är inte en chansning, det är inte en spekulation, det är inte en gissning. Utan vi vet att om våra kroppar här och nu, som Paulus liknar vid tält, bryts ner, om vi dör, så har vi en evig boning i himlen att vänta som Gud har gjort åt oss. Och den här versen har en tydlig parallell i kapitlet innan, kapitel 4, vers 14. Vi vet att han som uppväckte Herren Jesus ska uppväcka oss tillsammans med Jesus. Det är något vi vet. Därför att Gud har uppenbarat det för oss. Och sen fortsätter Paulus, då i kapitel 5, vers 2-4. Så länge vi bor i detta tält så suckar vi därför och längtar att få ikläda oss vår himmelska boning. För när vi är klädda i den ska vi inte stå där nakna. Ja, vi som bor i detta tält suckar tungt. Vi vill inte bli avklädda utan överklädda för att det som är dödligt ska bli uppslukat av livet. Så Paulus beskriver en intensiv längtan till himlen. Just eftersom himlen är för mer. Våra kroppar här och nu är tält jämfört med den boning som Gud har förberett av oss i himlen. Så därför beskriver han det som suckar. När man ser sig omkring i världen som vi har här och nu så är den fallen. Den har så mycket brister. Det finns så mycket lidande, så mycket ont. Då är det klart att man längtar till det fullkomliga. Man längtar till att få se världen som Gud vill att den ska vara. När jag har fått lära mig, jag är ju kristen aktivist, räknar mig som det. Och en åsikt som man möter ofta, i vart fall jag, är att bland liksom kristna aktivister, att man ska inte fokusera för mycket på himlen. För att det leder fel. Det är många som argumenterar för att anledningen till att kyrkan ibland har varit dålig på att engagera sig för fred och rättvisa är för att man har fokuserat för mycket på himlen, för mycket på frälsning och det eviga livet. Man fokuserar på människors andliga väl och inte på deras fysiska behov här och nu. Men jag är kritisk i det perspektivet, för jag tror inte det finns någon motsättning. Jag tror att anledningen till att kyrkan ibland har varit dålig på att engagera sig för fred och rättvisa är för att man har fokuserat för lite och inte för mycket. För att när man ser himlen så ser man världen så som Gud vill att den ska vara. Och då längtar man dit och ber, som Jesus uppmanas till, att Guds vilja ska ske på jorden så som i himlen. Men vi har ögonen fästa på himlen. Och det är därför Paulus säger i Kolosserbrevet 3 att vi ska tänka på det som är där ovan, inte på det som är på jorden. Och det är liksom inledningen på ett kapitel när vi skriver väldigt detaljerat om goda gärningar som vi ska göra här och nu. Med andra ord, engagemang för en bättre värld som ju goda gärningar innefattar drivs ändå av att vi fokuserar på himlen. För där ser vi modellen för hur världen ska se ut. Så därför så längtar Paulus till när vi kommer till himlen. För att där är allt perfekt, där är allt fullkomligt. Och han vänder sig emot den grekiska tanken att döden innebär att själen och kroppen separeras. Så att man inte längre har en kropp utan bara en själ som flyger omkring någonstans. Utan Paulus betonar att vi har en kropp även i himlen. Och denna, vi blir inte nakna, vi blir inte kroppslösa. Utan
den himmelska boningen överkläder vårt jordiska tält för att det som är dödligt ska bli uppslukat av livet. Så. Men det är ändå något att längta efter, och det är något som är fantastiskt underbart. Och därmed finns ingen orsak att vara rädd eller orolig för döden. Hebreerbrevet kapitel 2, vers 14-15 säger att Jesus Kristus genom sin död har gjort den maktlös som hade döden i sitt våld, det vill säga djävulen. Han har befriat alla de som av fruktan för döden har levt i slaveri hela sina liv. Så det är det Jesus gör genom att frälsa. Han befriar oss från fruktan för döden och från döden själv, för att vi ska bli odödliga. Sen skriver Paulus här i verserna 5-7. Den som har berättat oss för detta är Gud, som har gett oss anden som en handpenning. Vi är därför alltid vid gott mod, fastän vi vet att vi är borta från Herren så länge vi är hemma i kroppen. För vi lever här i tro, utan att se. Så Gud är förstås den som har förberett den himmelska boningen åt oss. Och han har gett oss en handpenning på det här fantastiska arv som väntar oss i himlen. Och den handpenningen är den helige ande. Paulus säger samma sak i första kapitlet i Efesierbrevet. Att anden är en handpenning på vårt arv. Och återigen har vi där med Guds rikes tanken. Att det fullkomliga, det är himlen. Men redan nu så ser vi Guds rike bryta igenom. Genom vad den helige ande gör här och nu. Och det gör att när vi fokuserar på himlen och längtar efter det, så bjuder vi förstås in den helige ande att sprida himlen här på jorden. Så att kyrkan blir en himmelrikes ambassad. Men ändå så säger Paulus, trots att vi har anden, att vi vet att vi är borta från Herren så länge vi är hemma i kroppen. Och det låter ju väldigt motsägelsefullt om man tänker på det Jesus sa till exempel, att han är med oss när 2 eller 3 samlas i hans namn. Men på ett sätt så är det en skillnad mellan att Gud är med oss och att vi är med Gud på något vis. Att Gud bor hos oss och den helige ande finns hos oss. Men samtidigt beskriver Paulus det i första Korinthierbrevet som att nu ser vi som i en grumlig spegel, men i himlen ser vi ansikte mot ansikte. Det är så mycket mer fullkomligt och så mycket bättre på alla vis i himlen. Att det inte kan jämställas med hur det är på jorden. Det är bristfälligt här på jorden. Det är sprucket. Och även om vi ser Gud i profetiska syner eller vad som helst, vi ser hans gärningar och så är det inte samma sak som att vi skulle se honom bredvid mig. Och det är liksom ett faktum. Vi lever här i tro utan att se, skriver Paulsen. Och det knyter igen till vad Hebreerbrevet säger i kapitel 11. Att tron är en vetskap om det vi inte ser. Så vi vet att vi är odödliga i Jesus, men vi har inte sett uppståndelsen än. Och därför så längtar vi efter himlen. Vi längtar efter att det fullkomliga ska flöda över hos oss. Men är det då ett argument för att vi ska hoppa ut för första bästa stup så vi kommer till himlen? Nej, skriver Paulus fortsättningsvis i vers 8-10. Vi är ändå vid gott mod. Vi skulle hellre vilja flytta bort från kroppen och vara hemma hos Herren. Men just därför sätter vi en ära i att vara honom till behag, vare sig vi är hemma eller borta. För vi måste alla träda fram inför Kristi domstol för att var och en ska få igen vad han har gjort här i livet, gott eller ont. Så vi skulle hellre vilja flytta bort från kroppen och vara hemma hos Herren. Paulus skriver i Filipperbrevet att för honom är livet Kristus och döden är en vinst. Så
Så återigen, det är totalt motsats fruktan för döden som Paulus känner. För han vet ju vilket är han har. Han vet ju att livet är inte det som är här nu, utan livet är Kristus. Oberoende om jag lever eller dör så tillhör jag honom. Men sen diskuterar han där i Filipperbrevet. Hur det visserligen vore bättre för honom att lämna livet på jorden. Han skriver i Filipperbrevet 1, alltså vers 23. Jag dras åt båda hållen. Jag skulle vilja bryta upp och vara hos Kristus. Det vore mycket bättre. Men för er skull är det nödvändigt att jag får leva kvar. Så hans uppdrag att sprida evangeliet gör förstås någonstans kvar. Det är väldigt egoistiskt om man på grund av att man längtar till himlen skulle hoppa ner för ett stup. Därför att Gud har gett oss en uppgift här på jorden. Och det är en synd att ta självmord. Förstås, det är mord. Och det går emot det uppdrag som Gud har gett oss. Även det som Paulus säger här i Andra Korinthierbrevet 5. Just på grund av att vi vill vara hemma hos Herren, just på grund av att vi älskar honom, så sätter vi en ära i att vara honom till behag, vare sig vi är hemma eller borta. För vi kommer träda fram inför Kristi domstol och ställas till svars för det liv vi har levt här och nu. Så vi har en uppgift som vi ska utföra här och nu. Vi kommer ställas till svars om vi har utfört den uppgiften. Och vad är då den uppgiften bland annat? Jo, vers 11. Då vi alltså vet vad det är att frukta Herren försöker vi vinna människor. Så evangelisation drivs av Guds frukten. Och han säger, då vi alltså vet vad det är att frukta Herren, vilket knyter an till det nyss sagda. Just att vi ska vara Herren till behag och att vi måste alla träda fram inför hans domstol och ställa till svars för det vi gjort. Så just därför vinner vi människor. Just därför sprider vi evangeliet. För att det är den uppgift som Gud har gett oss. Vi måste sprida vidare odödligheten. Vi måste sprida vidare budskapet om Jesus. Sen blir Paulus lite kryptisk tycker jag. I verserna 11-13. För Gud är det uppenbart hurdana vi är. Och jag hoppas att det också är uppenbart för era samveten. Inte så att vi på nytt vill rekommendera oss själva inför er, men ni får tillfälle att berömma er av oss, så att ni har något att svara dem som berömmer sig av yttre ting och inte av det som finns i hjärtat. Har vi varit borta från våra sinnen, var det för Gud, när vi vill sans och besinning, så är det för er. No. Det som är tydligt i Andra Korinthierbrevet är att Paulus hade kritiker. Och han tar upp deras kritik flera gånger i Andra Korinthierbrevet. De ifrågasatte hans apostelskap. De ifrågasatte mycket som han gjorde. Och här verkar det vara så enligt de kommentarer jag har läst. Att det var folk som ifrågasatte motivet för hans evangelisation. Men här säger han då alltså att det är Guds frukten som är motivet för hans evangelisation. Han säger för Gud är det uppenbart att det är så. Jag hoppas att det är uppenbart för era samveten. Och sen lägger han till att han inte vill rekommendera sig själv för korinserna. Men han hoppas att de kan berömma sig av Paulus. Just eftersom Paulus faktiskt hade planterat deras församling. Så att han drivs av Guds fruktan är ju bra för de som har kommit till tro genom hans verksamhet. Sen säger han, har vi varit borta från våra sinnen, var det för Gud? Är vi vid sans och besinning så är det för er. Och ärligt talat har jag inte lyckats lista ut vad han syftar på eller menar. Det kan vi ju fundera på tillsammans kanske. Ja, som sagt, jag tycker det är lite kryptiskt. Det låter ju bra, typ. Men jag vet inte riktigt hur det hör ihop med resten. Men om det går bra så hoppar vi över den där. Fortsätter till 14-15. För Kristi kärlek driver oss. Eftersom vi är övertygade om
att en har dött i alla ställen och därför har alla dött. Och han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själva, utan för honom som har dött och uppstått för dem. Så förutom Guds fruktan så är det Jesu kärlek som driver Paulus och Timoteus, som också har skrivit det här brevet. Och det är för att när Jesus dog för mänskligheten på korset, så dog alla. En har dött i alla ställen och därför alla dött. Så att de som har tagit emot Jesus lever inte längre för sig själva, utan de lever för honom som har dött och uppstått för. Det är ungefär samma sak som Paulus skriver i Galaterbrevet 2. Jag är korsfäst med Kristus, och därför lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Så försoningen öppnar dels vägen till odödlighet och evigt liv genom att Jesus dör för våra synder. Men därmed så blir det också så att vi som tar emot denna försoning från Jesus och blir försonade med Gud blir hans egendom, så att säga. Vi tillhör honom. Och därmed ska vi lyda honom. Vi lever inte längre för oss själva, utan vi ska leva för honom och lyda honom. Det är en konsekvens av försoningen som Paulus här betonar väldigt starkt i anknytning till evangelisation. Han fortsätter i verserna 16-17. Därför känner vi inte längre någon på ett kötsligt sätt. Även om vi lärt känna Kristus på ett kötsligt sätt, så känner vi honom inte längre så. Alltså, om någon är i Kristus är han en ny skapelse. Det gamla är förbi och det nya har kommit. Så här talar Paulus om köttet. Och bland annat i Galaterbrevet så diskuterar han hur köttet och anden står i opposition till varandra. Och det är ett uttryck som ungefär beskriver den syndiga naturen hos människan. Det, synden och den gamla människan, så att säga, i opposition till den nya människan, den nya skapelsen som Paulus talar om här, som Gud skapar i oss när vi blir födda på nytt. Det är en nödvändig konsekvens av pånyttfödelsen, att Gud skapar något nytt i oss. Och han pratar även om det här i Efesierbrevet 4. Där gör han det klart att den nya människan är syndfri och skapar helt i likhet med Jesus. Och den här nya skapelsen finns i var och en av oss som har tagit emot Jesus som frälsare. När den gamla människan finns kvar, den gamla skapelsen finns kvar, så därför blir vi inte syndfria per automatik när vi tar emot Jesus. Men denna nya skapelse som är skapad till likhet med Jesus är inte något som finns ovanför oss, så vi måste klättra upp till och kämpa upp till, utan det är något som är i oss. Och på så sätt så innebär inte nåden som Gud förstås frälser oss med att gärningar är irrelevanta. Inte alls. Den nåd som frälser oss skapar samtidigt en ny skapelse i oss som bara verkar god gärning. Det är genom att acceptera och bekänna att vi är döda när vi tar emot Jesus, att vi ska leva helt för honom, så vi kan släppa fram den här nya skapelsen. Och så på ett väldigt naturligt sätt, helt enligt vad Gud har bestämt, göra goda gärningar. Och ett exempel på en sån god gärning är förstås att sprida evangeliet, vilket Paulus betonar väldigt mycket här. Så, verserna 18-19. Allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. För Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser, och han har anförtrott åt oss
försoningens ord. Så Gud både försonar mänskligheten med sig själv genom Jesus och ger försoningens ord som förvaltas i försoningens tjänst till församlingen. Så på två sätt så handlar Gud för att människor ska försonas med honom. Det viktigaste är Jesu försoningsverk på Golgata. Och det är förstås det nödvändiga för att så ska ske, att Jesus dör för våra synder för att vi ska vara renade inför Gud. Men Gud låter också försoningens tjänst, som förvaltar försoningens ord, träda fram. Som ska sprida detta vidare i varje generation. Så att fler och fler kan försonas med Gud. Och det är något som Gud helt och hållet står för. Det är han som har satt igång det. Och det är han som gör det. Det är Gud som evangeliserar genom oss. Vilket är tydligt i de sista verserna här, 20-21. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber och Kristi vägnar, låt försona er med Gud. Den som inte visste av synd, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd. För att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud. Så vi är sändebud för Kristus. Det är Kristus som talar, det är Kristus som gör det, så att säga. Och vi är hans sändebud. Gud förmanar genom oss. Gud evangeliserar genom oss. Det är hans verk, inte vårt. Vi ska inte hålla på med våra egna planer och grejer. Utan det är Gud som handlar genom oss. Vi ber och Kristi vägnar, som det heter på finsvenska. Låt försoningen med Gud. Alltså, vi gör i kraften av att Jesus har sänt ut oss. Och i kraften av att Jesus gör det genom oss. Så återigen, att sprida evangeliet effektivt. Det handlar inte om något som står över oss på något vis. Som vi ska klättra upp till. Utan det finns i oss. Det finns i den nya skapelse som Gud har skapat i oss. Och det är endast genom att vi ödmjukar oss själva. Och bekänner att han är här, att han är kung. Och att han ska göra det. Som vi kan sprida evangeliet effektivt. Det handlar om att ta emot den överväldigande nåd som han ger oss. Och därigenom kommer både goda gärningar, engagemang för de fattiga och för en bättre värld. Och att sprida evangeliet. För just det här att Gud har i vårt ställe gjort Jesus som var syndfri till synd. För att vi skulle stå rättfärdiga inför Gud. Det är det centrala i vår förkunnelse. Och det är det som världen behöver höra. Det är försoningens ord. Och att sprida evangeliet är att stå i försoningens tjänst. Att upprätta människors relation till Gud. Så att ännu fler kan ta emot den odödlighet som man erbjuder i Jesus. Det är det som försoningen leder till. Att vi inlämnas i Gud, så att säga. Vi kommer tillsammans med honom i evighet. Eftersom Gud aldrig dör, så kommer vi aldrig dö när vi försonas med honom. Det är ett budskap som alla människor behöver höra. Och vi sprider det genom att bekänna att vi är döda på grund av försoningen i oss själva. Samtidigt som vi är odödliga på grund av den frukt som försoningen ger. Amen.